sista värmeljusen för denna morgonen. Klockan 5:30, det är lördag morgon. Nej, det är fredag morgon. Ankrade upp här utanför stranden på Arnhalt i natt. Alf och Camilla ligger där borta. Fyren bort igenom stranden, Arnhalts strand. Helt underbar morgon. Och där bort igenom är det i hamnen. Vi ligger nog bortåt en 10 båtar nästan här, om man räknar sammanlagt bort igenom här. Vilken morgon alltså. 5:30 är klockan. Solen går upp. När jag kom körande i natt så mötte jag en båt här och snurrade runt, och jag förstod inte vad de höll på med. Då var det Alf som höll på här och skulle ankra upp. Så han såg mig i natten. Sa att vi kunde ligga här. Det gjorde vi. Roligt.